Du skulle inte kunna tänka dig att suga av mig? Nej, jag tror inte det faktiskt. Skulle du kunna runka av mig då? Jag vet inte, hur gör man då? Alltså, du håller i den. Och tänk att du håller i en ketchupflaska. Och så vill du få ut ketchupen. En ketchupflaska. Okej.